Då var det dags för kapitel 3-4 och kapitlet kommer att handla om medelvärde och typvärde. Man pratar ibland om statistik. Statistik är uppgifter med siffror om olika förhållanden och statistik kan beskrivas eller visas på olika sätt. Här har vi en liten tabell som visar statistik. Zlatan Ibrahimovic har gjort över 50 mål när han har spelat i svenska landslaget. En fotbollsmatch håller på i 90 minuter. Här kan man se Zlatans de här 50 målen, vilka minuter de har tillkommit i de olika matcherna. Man kan se att till exempel i den 50:e minuten så har han gjort 5 av sina landslagsmål. Det är ett sätt att visa en statistik genom en tabell med siffror. Ett annat sätt att visa statistik kan vara med ett diagram. I det här fallet är det en undersökning i en klass som visar favoritsmakerna. Choklad, lakrits, sött, surt. De flesta tyckte att choklad var den bästa smaken, nämligen 12 elever i klassen. Så statistik kan man alltså visa saker med siffror. Man kan visa olika förhållanden med siffror. Antingen genom en tabell eller genom ett diagram. När man pratar om statistik så pratar man ibland om ordet lägesmått. Ett lägesmått som vi kommer att titta lite närmare på i det här kapitlet är ordet medelvärde. Och det kan vi förklara på det här sättet, att Allan kastar 10 pilar mot piltavlan vi ser här. Han får de här olika resultaten. Han kastar en 5, en 8, en 7, en 8 till, en 6, en 8 till, en 10, en 6 till, en 8 och till sist en 4. Sammanlagt så fick han ihop 70 poäng om man lägger ihop alla pilkast han gjorde. Så 70 poäng. Och han gjorde ju 10 pilkast. Han fick 70 poäng och han gjorde 10 pilkast. Då kan man räkna ut ett genomsnitt. Vad varje pilkast i genomsnitt gav för resultat. Då får man ta sammanlagda värdet. Sammanlagda poängen som blev 70. Dela den sammanlagda poängen med hur många pilar han kastade. Han kastade 10 pilar. Sammanlagda poängen 70 delat på hur många pilar han kastade 10. 70 delat på 10 är 7. Genomsnittet är 7. Medelvärdet är 7. Genomsnitt och medelvärde är samma. Ordet man brukar använda sig av i statistik är medelvärdet, så det är det vi kommer att prata om i det här kapitlet mest i alla fall. Medelvärde alltså 7. Då har vi det här andra lägesmåttet som vi ska prata om och det är typvärden. Det vanligaste resultatet i Allans tabellrad där. Vilket är det vanligaste resultatet? Då har du kanske kommit fram till ett svar redan. 8. Och typvärdet, det är det vanligaste resultatet i en resultatrad. Det finns 1, 2, 3, 4 stycken 8. 8 är klart vanligast. Alltså är typvärdet i den här resultatraden 8. Typvärdet är 8. Då ska vi kolla lite vad du minns här då. Typvärdet. Kom ihåg, det som förekommer flest gånger, det som finns flest gånger är typvärdet. Vad är typvärdet i den där raden? Pausa en liten stund och så lyssnar du på svaret sen. Typvärdet är ju 3. Eftersom det finns 3 stycken 3-or. 3 är det vanligast förekommande värdet här. Typvärdet är 3. Typvärdet i den där raden är
pausa filmen en stund och titta på resultaten på siffrorna. Typvärdet i den här raden är 19. 19 förekommer 2 gånger och det är inget annat som förekommer så ofta, utan typvärdet är 19. Då ska vi köra lite medelvärde, kolla av vad du minns. Typvärde var ju så att man räknar ihop alla poäng tillsammans och så delar man med antal försök eller antal kast eller så. Och här har vi den första. Här har Allan kastat pil igen. Han har kastat så där många kast och han har fått de här resultaten: 9, 4, 5, 5, 7, 3, 6, 4, 1, 6, 1. Kom ihåg nu, alla poäng tillsammans delat med antal försök. Pausa filmen en stund och kolla sen på svaret. Sammanlagda poängen var ju 50 om man lägger ihop alla poäng. Han kastade 10 kast, 50 delat på 10. Medelvärdet blir 5. Försöker med den där raden. Vad är medelvärdet i den där raden? Kom ihåg, alla poäng tillsammans delat med antal försök. Pausa filmen och så kollar du på svaret. Sammanlagt. Dela med antal. Då har vi ju 12 sammanlagt om vi lägger ihop dem. Och det är 1, 2, 3 försök. 12 delat på 3. Medelvärdet blir 4. Pausa filmen en stund och räkna ut medelvärdet på den här raden. Tar man ju sammanlagt först, delat med antal. Och då får vi 40 poäng delat på 1, 2, 3, 4. 40 delat på 4 är 10. Kommer du nu ihåg vad typvärde var? Det vanligaste resultatet är statistik. Och medelvärdet var genomsnittet i statistik. Bra jobbat! Då sätter du igång och arbetar med arbetsbladet.